Ja, vi ska prata nu om att drömmen om evigt liv och evig ungdom kanske inte är så avlägsen. som man kan tro faktiskt. Tidigare myter och legender om detta ser på något sätt enligt forskningsvärlden ju ut att bli verklighet. Eller en det där måste väg. vi bena ut. för att om om det handlar om, alltså, Evigt liv kanske vi är hyggligt nära, men drömmen om... Vad, vad tror du, Peter, som har skrivit den här boken. evigt liv", Har vi verkligen en dröm om evigt liv? Det tror jag att vi har och vi har alltid haft en dröm om evigt liv. sen är det såklart lite frågan om vad man menar med evigt liv, men vi har nog åtminstone drömt om att få leva längre, att få fortsätta livet längre än vad som är möjligt, vad som har varit möjligt tidigare och vad som är möjligt nu. Det är dock inte samma sak som evigt. Nej, evigt är ju ett, evigheten är väldigt väldigt, väldigt lång. Mm. Så. Men vad är det som Och det är möjligt att man får kvalitet i livet eftersom man vet att det är ändligt. Det gäller att ta vara på livet eftersom det kommer att ta slut. Om man, om man hade haft ett evigt liv så hade man kanske slarvat i 7000 år innan. Samtidigt tror jag att vi tycker sällan att vi har tillräckligt mycket tid för att göra allt det vi vill. Mm. Så att vi hade nog kunnat stå ut med att ha lite längre liv än mm. vad vi får idag. Vi får. Om, man, om man trivs med livet, ska man ju tillägga, mm. så kanske det är lättare att tänka så. Men eh, du är ju väldigt fascinerad av detta ämne och har skrivit en bok om det. Vad är det som fascinerar dig så mycket? Det som började fascinera mig... Jag är reporter på Ny Teknik och skriver ganska mycket om framtidsfrågor. Mm. Så Det som började fascinera mig är att vi är på väg att tämja biologin under det här århundradet. Att vi kommer att kunna eh, skapa liv, redigera liv och till och med hacka döden eh, på ett sätt som vi aldrig har kunnat tidigare. Så det började, intresset började där. Och Det skriver jag om i boken, men sen så blev det också en mycket mer personlig historia eh, där mina egna tankar kring livet och döden eh, fick en stor roll i boken. också. Om vi tar den vetenskapliga delen, vad, vad är rimligt att du till exempel i din ålder... Hur, vad kommer medellivslängden vara? När du närmar dig Ja, Det är svårt att svara på. Det är, framtiden är alltid svårt att svara på vad medellivslängden kommer att vara. Men, jag är ganska optimistisk eh, till att vi har börjat lära oss var, eh, varför vi samlar på skador när vi åldras och vad man kan göra åt dem. Det har vi, den kunskapen har vi aldrig tidigare haft. Och när man angriper åldrandets grundorsaker då börjar man också kunna ta itu med dem. Och då kommer vi kanske i första steget se till att vi lever längre och friskare eh, i ett nästa steg så kan man kanske tänka sig att vi också blir radikalt äh, får radikalt mycket längre liv. Men du har tagit sikte på 123 år som en, ett mål. Ja. eller hur? Det är ja. en jakt på att få leva i 123 år. Vad gör du för att försöka uppnå det? Då? Alltså 123 år är bara en grej jag har eh, hittat på, mer eller mindre. För att Det blir år 2100, eh, så det är liksom lite passande på det sättet. Och sen så var Den längsta... Den människan som levde längst som vi vet, blev 122 år. Så Man skulle slå rekordet med ett år. Då. Men jag tror att om en man... för en man har det har blivit över 120 år. Eh, om en man blir 123 år då har vi nog faktiskt löst många av problemen som uppstår när vi samlar på oss skador när vi blir äldre. Och Då finns det nog inget som sätter stopp för att jag kan bli äldre än 123 år. Men, men det uppstår ju också problem om vi blir allt äldre, tänker jag med överbefolkning och fler sjukhuskostnader och så. Hur skulle det här gå ihop då? Ja... Överbefolkning är ett väldigt intressant begrepp. Då måste man fråga sig Då Vad man menar med överbefolkning. Om vi pratar om att vi behöver hantera resurser på ett annat sätt så har vi redan det problemet. Så att idag så är det 10 av världens befolkning som står för 50 av alla utsläpp, och 50 av världens befolkning som står för 10 av utsläppen. Mm. Så att Det problemet har vi redan. Dessutom finns det ingen som helst forskning som tyder på att vi skulle blir överbefolkade. Nej. Den finns helt enkelt inte. Så demogra demografer har ju helt klart ett jobb att kika på hur vi ska eh, mäta det här. Om människor lever längre, vad händer då? Men den, de siffrorna finns inte. Det, det är ju två, alltså, du, har, du har vidrört den, den fysiska... När man mm. pratar med väldigt gamla människor som är hyggligt nära döden så är det ofta krämpor eh, och sjukdomar som säger att ja, men jag, jag har fått nog. Den ena, men det andra är också det, det mentala. De har träffat tillräckligt många dårar under livet och de har sett mänsklighetens baksida på, på ett tydligt sätt under sitt långa, sitt långa liv. Så att det räcker det också. Den här andra delen är knepig att förhålla sig till. Va? Ja, fast jag tror att det, det blir ju anekdotiskt. Jag kan tänka mig att det finns äh, andra människor som inte resonerar på det sättet, i, oavsett vilken ålder de har. Äh, jag träffade en, en kvinna nyligen som var 75, tror jag och som ville fortsätta jobba. Mm. Men äh, Hennes arbetskamrater sa att hon borde gå i pension men hon kände sig frisk och kry och ville, inte det. Hon ville fortsätta jobba. Så att jag tror att det hänger nog väldigt mycket på individen, hur man ser på det. Jag tror ju någonstans att... If, alltså det man måste komma ihåg är att det vi inte vill ha det är cancer, det är demens, det är hjärtsjukdom. Det är den typen av sjukdomar som de allra flesta av oss dör av. Och Det vi ändå är liksom överens om att vi vill komma till rätta med. Mm. Det jag säger är att om vi tar itu med liksom åldrandets grundorsaker mm. så kan vi komma till rätta med alla de här sjukdomarna. Och Då kanske vi får ett friskare liv fram tills att vi dör. Men en bieffekt kan ju bli att vi lever längre också. Mm. Mm. Men Du har ju tagit fram tre spännande forskningsområden i detta som då skulle kunna göra att vi faktiskt lever längre och mot den här eviga ungdomen under livet. Berätta om de här tre områdena. Rapamycin, ja, det är ett läkemedel som finns redan nu. Det är intressant. Det har en väldigt intressant bakgrundshistoria. Jag ska inte dra hela den nu, men den är med i boken. Det är ett ämne som isolerats från en bakterie som är ett väldigt kraftfullt antibiotikum men Just nu används det faktiskt för att hämma immunförsvaret vid till exempel njurtransplantationer, så att mm. inte kroppen stöter, stöter bort det nya organet. Men det som har visat sig är att om man ger det i en helt annan dos då får man istället en massa immunförstärkande effekter som faktiskt kan skydda mot en typ av inflammationer till exempel, som uppstår när vi blir gamla. Mm. Ehm. Och senolytika... Ja, när vi Äh, åldras så samlar vi på oss något som kallas för zombieceller som riskerar att inflammera vävnader runt om i kroppen. Mm. Och senolytika är egentligen en, en samling, ett gruppnamn på en samling läkemedel som skulle kunna avlägsna de här zombiecellerna. Äh, det skulle kunna ge effekter på olika håll i kroppen. Mm. Äh, för av celler är väl det absolut häftigaste. Så, äh, till exempel... så ni har ju en massa celler i era kroppar nu som gör en massa viktiga funktioner. Men från början var ni bara en cell. Och de, den cellen delade sig och till slut så blev cellerna specialiserade. Det går att återställa celler hela vägen tillbaka till ett embryonalt stadium. Men det man kikar på nu är kan man återställa celler lite grann så att de behåller sin identitet, att en hjärtcell förblir en hjärtcell och en nervcell förblir en nervcell men fungerar som de gjorde när man kanske var 25 eller 30. Och Resultaten i labbet och på, och på möss är otroligt häftiga. Och Det är intressant, men det finns ju ett etiskt dilemma kan det finna, på att man faktiskt lurar både livet och döden på något sätt med det här. Hur tänker du själv kring, kring det? Um, ja, då sätter man väldigt stor tilltro till evolutionen och tycker att evolutionen är det mest fantastiska som har hänt. Men evolutionen bryr sig inte om oss. Evolutionen bryr sig om att våra gener sprids vidare men våra kroppar struntar evolutionen fullständigt i. Så Jag tycker det är hög tid att vi faktiskt eh, angriper evolutionen lite grann och hackar den så att vi får eh, friskare liv och slipper vara sjuka och plågas av de här krämporna som vi pratade om tidigare. När vi bekam det. Har du kollat på forskningen kring, kring humor och, och skratt? och så? Om vi, om vi skulle få mänskligheten att garva lite mer, kanske, och mest åt sig själv också. Skulle de leva längre då, tror du? <laughs> Jag vet inte om det finns forskning på det. Men, men däremot kan man väl säga att det tycks vara viktigt med sociala relationer, ja. att ensamhet kan vara skadligt och att man i vissa regioner i världen tenderar att leva längre. Äh, har att göra med att man har starka familjeband och starka sociala relationer. Mm. Och en lite muntrare resa längs vägen också, ja, förstås. Ja, absolut. Jo, men det ska Oavsett. man komma ihåg. Om äh, ja, man slutar garva, då är det ju klart. Ja, det man klart. kan ge sig själv ett nyårslöfte om att äh, leva sundare så att man får ett längre liv, men man måste också leva under tiden. Mm, äh, det ska precis. inte vara för hårt. Man ska fylla det med sånt som man har Correct, roligt Peter. och trivs med. Tack snälla för att du kom hit och pratade Tack. om detta. Mm.